gjorde ingenting överhuvudtaget på effekten. Ta inte bort DPF-filtret. Vill verkligen tacka för alla trevliga kommentarer om DPF, dieselpartikelfiltervideon som vi gjorde. Riktigt kul att se vad ni hade för frågor och funderingar. Märkte också att det rörde upp lite känslor och ja, det vill vi ju inte göra så. Men samtidigt så är det ju så också att vi alla, ingen kan ju förneka att vi vill ju ha en trevlig miljö. Och vi vill ju att bilarna ska gå bra och att vi alla kan andas ren och fräsch luft. Så, men det är jättebra att ni håller en bra nivå i kommentarerna. Jag tänkte vi skulle ta ytterligare några små punkter som man inte tänker på när det gäller dieselpartikelfilter och regenereringen. Det är ju som sagt var inte bara så att det är felkoder som dyker upp, utan det är många saker som inte sätter felkoder och som kan göra att dieselpartikelfiltret inte fungerar som det ska och att det inte regenereras. En sak är till exempel batterispänningen. Precis. Om man har låg batterinivå, och det har man ju väldigt ofta nu när det är kallt ute. Man kör med bakrutevärmaren, man kör med sätesvärmaren och man har alla möjliga saker på i bilen som bara förbrukar. Och kyla är ju en sak som förbrukar batteri, bara det. Och då prioriterar inte motorstyrenheten regenerering. Så att är det så att batterinivån är låg, då blir det kanske ingen regenerering överhuvudtaget. Man kör ju också på kanske lite extra lågt varvtal. Man kör ju lite lugnare om det är halt och sådär. Så att det är ytterligare en sak som kan göra att regenereringen uteblir. Därför så kan det vara viktigt att kontrollera batteriet. Är bilen, eller rättare sagt batteriet, ett par år gammalt, ja, då kan det vara idé att kolla upp konditionen på batteriet så att man inte står där en vacker dag. Antingen med att bilen inte startar eller att den inte regenererar partikelfiltret. En annan sak, det låter ju konstigt det här, men det är faktiskt så här att kör man med låg nivå i bränsletanken, om man har för lite diesel, så kör man under kvarts tank ofta. Då blir det faktiskt så här att den prioriterar ner regenereringen också. Så är bränslenivån låg, då får man ingen regenerering. Det börjar med att motorvärmaren inte startar. Det vet man kanske. Då är bilen kall när man kommer ut på morgonen. Men det blir också så att den startar inte för att regenerera heller. Så det blir flera saker här som gör att motortemperaturen den blir för låg och den regenererar inte alls. Så det finns flera saker att tänka på och jag hoppas att något av det här skulle kunna hjälpa er så att ni har ett fräscht partikelfilter, för det vill vi ju ha. Vi vill ju inte ha krångel med våra bilar. Tveka inte att skriva era kommentarer om vad ni har upplevt om just detta. Då kanske det finns fler som kan lära sig om detta. Vi lär oss av varandra. Så skriv gärna och kommentera.